Europa, Estonia. Silja, Europa, Estonia. Todella pahalta näyttäisi nyt tässä kyllä. Vad ska vi se, bilderna de finns ju kvar i huvudet nu när jag blir att tänka på det och när man blir påmind om det. Det händer ju ganska ofta att folk frågar någonting speciellt här ombord. De som ju vet att jag var med där, så de frågar ju lite. Mayday. Meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Man vet ju det att om ett stort passagerarfartyg ropar Mayday, så då vet man att nu är det någonting som händer. Så jag kommer ihåg att jag bara drog på mig ett par byxor. Jag hade inte ens skor på mig och inte ens någon tröja, utan jag hade bara nattskjortan på mig och skena upp till bryggan precis raka upp, för tänkte nu är det någonting som inte är bra. Det första jag frågade han då så var att var är Estonia? Där, sa han, och så pekade han ungefär dit, alltså snett på babord, och där borta det är hon. Och så frågade de vem är det där, och sa han det där är Silja Europa som är där, sa han. Silja Europa, Mariella. Jo, Europa. Jo, vi borde ha ungefär 9 mil vi nu här till Estonia, så att vi har svängt redan på väg dit. Aha, okej, när vi kommer efter då. Vi såg ju att de hade ljus, så att jag visste ju att de hade åtminstone ström, eftersom vi såg ju ljusen av dem. Och så. Sen såg vi ett träd, och sen när vi kom lite närmare, då kanske vi kom halvvägs till dem då, så började ljusen började blinka liksom på det, så såg jag. Då blev jag ju lite fundersam att vad är det nu som händer, liksom blinka till lite och sådär, och så slocknade de. Så var det precis mörkt. Då började vi fundera, och så började vi titta på radarn, men vad fasen, de syns inte på radarn heller. Vad fan är det nu på gång? Alltså, vi fattar ingenting alltså. Ljusen slocknar och så är de borta från radarn. Jag menar, en båt kan ju inte försvinna heller. Jag menar, de kan ju inte gå upp i röker. Det är ju, jag menar, så vi förstod inte riktigt vad det var. Vi hade en ny radarutrustning ombord. Den var många veckor gammal. Så vi tänkte, men nu är det så 2 nya radar, och det var de vi körde med. Och sen hade vi en gammal kvar. Men jag tänkte, det är väl de här jäkla radarna nu som börjar krångla nu då igen. Det är ju typiskt att nu börjar våra radar krångla till då liksom. Så jag sa att styrman då att starta upp den här gamla radarn, så den funkar i alla fall, det vet vi det. Och så startade han upp den, och fast det var någon Estonia på den. Alla andra båtar såg vi, men inte Estonia. Det var då började det liksom snurra i huvudet på mig, att vad i hela friden, vad är det nu på gång riktigt? Men sen så körde vi då, och sen så kommer jag ihåg att jag sa åt han då, min kollega på Silja Europa som var sin commander, att nu börjar ju vi närma oss där de ska vara. Så jag sa att vi saktar ner nu här och tar det lite saktare. För då hade jag ju i alla fall insett att hon måste ju liksom ha funkat. Men då tänkte jag att okej, men då ligger hon ju i marvattnet. Hon ligger ju säkert liksom bara liksom, vad ska vi säga då, utan ström. Då ligger så pass och flyter, så jag var rädd att vi skulle köra på henne. Så jag gick ju ner i fart då, berättade allt, höll hela tiden informerade han hur det var och att vi ingenting såg. Och så 1-3 bara mer eller mindre så, kan jag säga hur många, kanske vi kom med 6-7 knop vid då. För att då visste vi att vi var väldigt nära. Så jag kommer ihåg att jag beskrev det som så efteråt, att det såg ut som vi skulle se en liggande julgran i vattnet med alla dessa ljus som du har i en julgran. En massa små ljus som låg på vattnet som mer eller mindre uppenbar. Det var ju regnskurar och sånt där också, så att det var ju dålig sikt emellan, och så blev det bättre sikt då. Men då blev det lite bättre sikt, och då så såg vi precis fullt med små ljus på vattnet. Då föll polletten i. Då förstod jag vad det var. För då visste jag att då är det från livvästar, livflottar och livbåtar och sådana ställen. Så då visste jag att nu är katastrofen ett faktum. Då var det klart vad som hade hänt. Ja, det är riktigt nära nu här. Det är precis fullt med ljus. Det verkar precis som det är en massa livbojar och bojsljus här runt omkring. Kanske båtar. De är i sjön. Med det i alla fartyg nära Estonia. Det är Mariella som har uppfattat mycket ljus i sjön. Fullt med människor i vattnet.
som ligger här runt oss och ropar och skriker nu i vattnet. Precis fullt med människor runt oss. Så då måste jag ju nödstoppa, för då var jag ju livrädd att jag skulle få dem i propellrarna då, så då måste jag ju nödstoppa. Och det var ju nog fruktansvärda scener där då liksom. Och vi låg ju precis mitt inne i de här människorna, så de får ju längs utsidan här, bara for iväg och blåste iväg med vinden och for. Jag kommer ihåg att det var livflottar som var uppblåsta som vinden tog tag i, och de kom som en fotboll snurrandes på vattnet. Och vissa livflottar som låg upp som ner, och så var det någon människa som låg på botten. Och ja, precis fullt med bråte och människor runt sig kring, och himmelens liv förstås i vattnet, och alla panikskrek. Och de sköt ju nödraketer, de lyste med blås, att det var ju som värsta fyrverkeri där, och det var ju där så sen så kommer jag då till det att enda möjligheten vi har, så det är att vi tar våra egna livflottar som är i kranarna då, så skickar vi ner dem, och så får folk försöka ta sig ombord dit, och så kan vi hissa upp dem. Sen vi höll ju på där då ända till 10 på förmiddagen kanske. Men då såg man ju sen när det blev ljust då gick vi ju bara och leta. Men då såg man ju livflottar som låg, och då såg man ju att döda människor i då, sådana som var fastbundna i livflottarna och låg och räkte efter då, liksom som man ju såg då att de med flytvästen som höll kropparna upp, och så låg de ju där, och det var ju väldigt mycket sånt som låg då, och människor som låg och flöt i flytvästar och sånt här. Så det 10-tiden på morgonen då, så fick vi ju lov då att fortsätta resan då mot Stockholm då, och då hade vi hållit på att jobba hela natten och jag kände väl att det här själva sjöräddningsuppdraget och liksom det här som så att säga som jag ju är satt med mitt arbete att sköta, det tyckte jag att det gjorde vi väl ungefär det som det har jag ju tänkt på naturligtvis 1000 gånger efteråt. Har vi kunnat gjort något bättre för att rädda flera, eller har vi gjort, och tills vidare i denna dag så anser jag att vi gjorde de rätta bedömningarna. Vi tog stora risker, men vi tog inte för stora risker, och vi räddade dem som vi kunde göra. Och det, så att jag tyckte att den biten tycker jag än i denna dag att säkert det finns ju många som nu efteråt säger varför gjorde ni inte si, varför gjorde ni så och så vidare. Men det är klart att den som sitter vid ett skrivbord och försöker så att säga analysera händelsen gör ju naturligtvis andra bedömningar som den som står i verkligheten i 10-15 meter höga vågor, regn, att man inte ser någonting, blåst, 1000 människor som ligger i vattnet och håller på att drunkna. Så det är klart att det är en skillnad vilka bedömningar man gör i den situationen mot den som sitter vid skrivbord och gör det. Så. Hur många plockade ni upp? Jag tror det var 40.